Årets kock är verkligen den främsta tävlingen inom matlagning i Sverige, det får vi inte glömma. Den enda stora tävlingen med de här höga kraven. Och du har verkligen möjligheten att skapa dig ditt eget namn, din egen profil, vem du är som matlagare. Det är en jättebra start i karriären att få ha den här medaljen runt halsen och en otrolig stolthet. Utan Årets kock hade inte vår restaurangbransch varit där den är idag faktiskt. Årets kock som tävling i sig tror jag haft en väldigt stor betydelse för gastronomin och statusen för kocken. Jag tror att Årets kock betyder mycket för branschen som gör att den hela tiden går framåt. Årets kock utvecklas och det gör också att vi som kockar utvecklas. Och rent för gastronomin i Sverige så har ju årskopplat med hjälp att lyfta fram råvaror, producenter som gör tallrikar. Det är liksom allting lyfts ju med det här med årskopp för att det blir synligt. Att vara en del av Årets kock, jag tror att det är en möjlighet att dels jobba med väldigt duktiga kockar, smaksäkra. De har känsla för vad som är på gång, trender och utveckling. Att vara en del av Årets kock innebär att man kommer i ett sammanhang som är väldigt bra för företaget. Där vi möter branschen, vi möter kockeliten och vi är i dess rätta miljö. Sen är det också så att kockarna hjälper oss att hålla koll på våra produkter i trenderna. Och att vi också förstår och får insikter om vad vi behöver göra i produktutveckling. Vi anpassar ju alla våra samarbeten utifrån respektive företag och vad som är viktigt för dem och vilka värden de vill driva och hur vi kan skapa affärsnytta för dem. Ett samarbete med Årets kock är ett helårsarbete. Det utgår ofta från huvudtävlingen, men utöver det så driver vi flera aktiviteter och initiativ löpande under året med våra partners. För oss på Spendrups har nog Årets kock gjort att vi har utmanats. Vi har tvingats att vässa det vi gör, bli ännu bättre, jobba mer med smaker. Så jag tror att vi har blivit ett bättre företag, en bättre leverantör genom att vara med i Årets kock. Det långsiktiga målet är att svensk gastronomi ska vara världsledande och att vi driver hållbarhet. Och inte minst att nästa generation kockar ser mat som en framtidsbransch. Framtiden för Årets kock ser väldigt ljus ut. Intresset för svensk gastronomi, för besöksnäring har aldrig varit så stort som idag. Jag tycker att det är en möjlighet att faktiskt vara med och sätta lite agendan för vad branschen ska ta vägen. Vad är viktigt? För det är saker som vi inte på egen hand faktiskt kan driva, utan vi behöver vara flera. Årets kock är en jättebra plattform för just det. Man ska bli samarbetspartner till Årets kock om man vill vara en del av svensk gastronomi och leda svensk gastronomi i framtiden.